Ett nytt miljonregn väntar Jimmie Åkesson efter valet. För 8 år sedan då fick SD knappt 1 miljon kronor i partistöd. Och i år så får partiet drygt 21 miljoner kronor. Och om partiet växer med 20 mandat så kan det handla om mellan 50 och 70 miljoner i ökat partistöd under den kommande mandatperioden. Och det är pengar som idag går till Socialdemokraterna. För statsminister Stefan Löfven så skulle det här innebära en ekonomisk smäll som sannolikt i så fall kommer att leda till uppsägningar och omfattande interna besparingar. Redan 2010 så tvingades S varsla 50 av 145 anställda om uppsägning och valförlusten innebar den gången nästan 80 miljoner kronor mindre i partistöd för S från staten och riksdagen. Även Moderaterna kan komma att behöva spara kraftigt de kommande åren. Detta förutsatt att dagens opinionssiffror står sig på valnatten.